Det här blir nog den sista delen av Anjos information. Och jag kommer släppa hela samtalet mellan Krippa och Julia, som jag tidigare bara läste upp vissa delar utav. Och jag kommer också spela upp hela samtalet mellan Anahit och Linneas mamma. Och efter att jag har gjort det, så har jag nog släppt det mesta av den intressanta informationen som jag fick från Anjo. Det finns en hel del screenshots från olika DM som också skulle kunna vara intressanta. Men jag själv har fått hundratals DM från folk som påstår en massa saker. Men så fort man frågar efter bevis så slutar de svara. Så ingen av dem är egentligen relevant att släppa. Och Anjo har redan visat upp flera av de här i sina tidigare videos. Men innan vi gör det så tänkte jag bara snabbt prata om Anjos senaste video där han kritiserade mig lite angående min video om Linneas dagbok och sekten. Och jag kan säga redan nu direkt att jag hade egentligen inte några jätteproblem med Anjos video, men det fanns några saker jag reagerade på och som jag känner att jag vill ge er en förklaring till. Och det första jag reagerade på när jag såg Anjos video var att han försöker förminska mitt grävande. Han säger typ, Liam kollade lite likes på Facebook, men Anjo vet att jag gjorde mer än så. Jag har fått kontakt med en person som säger sig varit på Kingdom Center många gånger och har flera vänner som är med där. Han kunde bland annat ge mig namnet på personen på bilden som Krippa och Anjo tyckte var lik Linneas kusin. Och han sa sig vara 110% säker på att Linnea aldrig har varit med. Jag frågade också specifikt om Linneas mamma och pappa och han tog typ en timme på sig, sen kom han tillbaka och sa att han kunde säga med 100% säkerhet att de inte heller har varit med. Jag har inte sagt det här, för jag kan fortfarande inte veta till 100% om han faktiskt har varit där, men eftersom han kunde ge mig namnet på tjejen som var på bilden så bedömer jag honom ändå som väldigt trovärdig. Och det här visste Anjo om, så jag tycker det är lite konstigt av honom att försöka förminska det till att jag bara hade kollat lite likes på Facebook. Och nu när vi ändå är inne på det om sekten, så kan jag säga att efter min video så skrev även Jocke till mig på Instagram och frågade om det här skulle vara sista videon. Men det som är intressant var att han skrev: sa ju också att sekten inte var sant. Jag trodde aldrig på det där. Blev lite konspirationsteori över det. Och jag är, som jag säger i min video, 95% säker på att hon eller hennes familj aldrig varit med. Men jag har aldrig sagt att jag är 100% säker, för det är jag inte. Men bevisen och informationen som jag har fått pekar på att hon inte har varit med, och jag bedömer det som ganska trovärdig information. Och jag fick också en kommentar på min video som skrev att hon hade bevis på att Linnea varit med i sekten. Och jag sa åt personen att skicka informationen till min Instagram, vilket den här personen gick med på. Men som jag sa i introt så är det väldigt vanligt att folk påstår saker, men så fort man ber om mer bevis som styrker deras ord så blir det tyst. Så även i det här fallet, för jag fick aldrig något meddelande på Instagram gällande det här. Och så vet jag att vissa tänker att man ska skrota informationen för att man inte hittar något. Men två av de sakerna som alla tittare var mest intresserade av var just dagboken och det här ryktet med sekten. Så hade jag inte gjort någon video om det, så hade det varit garanterat väldigt många som hade efterfrågat den informationen. Och det blir också extra relevant när det har varit snack om dagboken och sekten i andra videos. Sen så snackade Anjo också lite om mitt samarbete, och det vet jag inte varför det är relevant överhuvudtaget. Och jag tycker också det är lite konstigt, för jag och Anjo pratade om det här samarbetet när jag var där och hämtade informationen. Jag hade alltså signat dealen med Shark Gaming redan innan jag fick informationen från Anjo. Och även det här visste han om det inte nu var så att han faktiskt har glömt att vi pratat om det. Vilket inte hade varit jättekonstigt. Det är ingenting som man behöver lägga på minnet och inte heller någonting jag bryr mig jättemycket om. Men jag kände ändå att jag ville ge en förklaring, även om jag som sagt inte hade några jätteproblem med just den här kritiken. Och sen det sista som jag reagerade på var att Anjo säger saker i stil med: det här läste Liam bara upp och reflekterade inte någonting om. Och det stämmer. Jag har som sagt varit 100% opartisk. Jag har inte sett det som min uppgift att säga åt mina tittare hur de ska reagera på grejerna jag läser upp, utan jag har medvetet velat lägga fram bevisen så som de är. Och sen får tittarna själva bestämma vad de känner, tycker och tänker om informationen som jag ger dem. Jag tycker det skulle bli konstigt om jag säger: förstår ni hur sjukt det här är? Hon skriver att det finns flera olika sanningar. Då läser jag hellre som sagt bara upp vad hon har skrivit och låter tittarna bestämma själva om de tycker det är sjukt eller inte. Skulle jag säga sådana saker så skulle jag definitivt inte vara opartisk längre. Och om jag ska vara ärlig så har jag lagt mycket stolthet i att vara 100% opartisk gällande informationen som jag fick från Anjo. Så med det sagt så tyckte jag det var bra att Anjo själv gjorde en video där han gick igenom vad han tyckte om dagboken. Så han fick säga sin syn på allt. Men jag tror alla kan hålla med om att sådana typer av reflektioner inte hör hemma på min kanal, när jag som sagt vill vara opartisk och låta tittarna bestämma själva hur de tolkar och reagerar på informationen. Och läser man mina kommentarer på den videon så kan man också se att det var precis det som hände. Vissa tycker det var helt vanliga manifestationer och vissa tycker det som har skrivits är helt sjukt. Så att jag och Anjo också reagerar och tolkar det som skrivs på olika sätt är också helt normalt och inget som jag ser något som helst problem med. Så för att förtydliga, jag har inga problem egentligen med Anjos video. Jag ville bara förklara min syn på det hela. Och jag tyckte som sagt att Anjos video var bra. Det var bra att han fick säga vad han tyckte om det som stod i dagboken, men framförallt den delen som handlade om Krippa tyckte jag var bra.
och Krippa sjunker onekligen mer och mer för varje dag som går. Och jag vill också säga tack till Anjo för att han gav mig informationen. Det har onekligen snabbat på min tillväxt rejält här på YouTube. Så tack så mycket för det, Anjo, och det menar jag verkligen. Så nu har jag fått förklara min syn på det hela och jag har som sagt inga som helst problem med varken Anjo eller hans kritik. Jag ville bara rätta vissa saker och förklara min syn på vissa saker så att ni tittare ska få den fulla bilden. Men nu tänker jag att vi först ska lyssna på hela samtalet som Linnea skickat till mig mellan Krippa och Julia. Och efter det kommer jag spela upp hela samtalet mellan Linneas mamma och Anna Hit. För jag tror inte att det har kommit ut i sin fulla kontext heller. Det som inte stämmer. För du vet så här, bara för att du är bästa tjenis med Jocke, det är inte mitt fel. Du vet att du litar alldeles för mycket på honom, går ut och snackar och skiter. Det är därför. Nej. Jo, det är det. Nej, jo, det. Jag litar inte ett jävla skit på Jocke. Nej, och jag litar inte på dig heller. Nej, du behöver inte lita på dig. Jag litar lika mycket på dig som jag litar på honom. Ja, det är bra. Ja, men nu ringer farsan här, men jag kommer hem snart. Kolla tåget och boka det. Hallå? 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 Ja, hallå. Ja, så. Det är med pappa ringer på CarPlane så dör ljudet till. Ja. Ja, nej. Jag sa att alla står bakom mig där. Dina föräldrar står också bakom mig där. Alltså, du får inte ha Chloe om du är med Linnea. Sömnpiller. Jag ska inte vara med henne. Du ska inte vara med henne. Men jag ska också se när du kommer hem i så fall att hon har blockat överallt. Ja, ja. Och varför har ni planerat att ses när du säger att det är lugnt? Hon vill inte träffa mig ändå. Ja, hon vill inte träffa mig. Nej, varför har ni planerat att ses då? Men jag försökte få henne att komma, men hon ville ju inte. Nej, okej, men du sa att det var planerat och sen så blockade hon dig överallt från ingenstans för att hennes mamma fick reda på det. Ja, men skit i det nu. Vi behöver inte prata om sådana här grejer. Kan du boka tåget nu? Nej, det kan jag inte. För du ringde liksom inte ens igår. Du vet att jag kan inte gå till affären. Hur ska jag kunna gå till affären med Chloe? Jag har ingen vagn eller någonting. Chloe väger att gå så långt. Så jag behöver beställa hem grejer, vilket är svindyrt. Ja, så du har inga pengar menar du? Nej, jag har inga pengar kvar. Du har ju lovat mig att... Då har du bränt 1500 spänn på 2 dagar. På 3 dagar. Jag vet, kolla vad tågbiljetten kostar så betalar jag det då. Men jag vet inte ens när jag kan åka. För jag vet inte när du är hemma. Men jag vet inte. Jag kan ju bara lämna Klobo och bara, det är lugnt, pappa kommer snart. Ja, men kolla kvällståg då. Norrköping till Örebro. Vad fan skulle du inte kunna gå till Chloe med till affären för? Det är ju fast 10 minuter. Och men Chloe vägrar att gå själv, vet du. Jag har redan provat. Jag försökte sätta på henne kläderna så att vi skulle gå ut och så sa att vi kan gå till en lekpark efter. Hon vägrar. Nej, var inte bra. Hon, ja, nu vill hon gå till lekparken. Jag bara förstår det. Men hon vill inte gå då. Du kanske inte har frågat henne om lekparken innan. Jo, det är väl klart jag har frågat henne om lekparken. Liten vill ha pizza, Engel! Så ut henne, för igår gjorde vi ju liksom ingenting. Jag skulle ju ha gått ut, men jag blev på så jävla dåligt humör efter att du ringde. Så då ställde jag in och sa bara, skitsamma, jag vill inte gå ut. Skitsamma, kolla tåget. Ja, jag är inne och kollar nu. Men det finns inga utan byten, utan jag måste byta. Ja, då får du byta. Men då är det typ det här jag kan ta. Hur åker det här då? Då börjar jag byta i Eskilstuna. Och i Arboga. Så Norrköping till Eskilstuna, alltså från Eskilstuna till Arboga. Ja. Är inte det en omväg eller? Jag vet inte, jag vet inte hur de där linjerna går. Ja, men Norrköping, åker du härifrån så åker du inte förbi Eskilstuna ifall du ska till Örebro. Ja, men nu får du lite skadeståndspengar med, så det blir kanon. Kan jag släppas från fängelset? Va? Ja, Henke. Ja, oavsett om han släpps från fängelset så ska jag väl för fan inte ha någonting med honom att göra. Nej. För jag tänker lite logiskt. Ja, du tänker aldrig. Nej, jag får aldrig tänka då. Jo, du får tänka absolut, men du tänker inte logiskt. Att du ens har en tanke på henne är helt sjukt. För hon har inte bara skadat dig, Kristoffer. Hon har skadat alla runt omkring. Kan inte du ta det här snacket alla med? Nej, alla har tagit illa upp av det här, Kristoffer. Din familj mår skit. Din mamma och pappa mår bajs överallt här. Ja, tack vare Jocke.
Jag pratade med Thomas förut. Thomas och Annika har skit. Din mamma är jätteledsen över allt det här. Vem är det som har dragit igång drevet? Ja, det är, väl Jocke. Ja, säg det. Vem är det som har dragit igång drevet från första början? Jocke. Vem är det som har varit Jockes lilla jävla trådmatare? Du! Nej, inte jag. Nej, inte du. Snälla någon. Du har suttit i den jävla videosen du med. Jag har suttit i en live, men det var inte du. Du har hängt ut mina papper och allt möjligt, så du fan inte bättre. Nej, jag kastar inte ut alla dina papper. Nej. Vem var det som tog med sig papperna till Anjo? Ja, det var Jocke som sa att jag skulle göra det. Klart att det var Jocke. Jävla pajkastfamilj alltså. Nej, för jag sa att jag lämnar papperna hemma. Ja, men det var bara någon magisk kraft som stoppade på dig papperna, va? Nej, då sa Jocke, nej, de ska inte han ha förrän han är frisk. Ifrån här. För du är inte frisk, Kristoffer. Du är inte det, jag är ledsen att säga det, men du är inte frisk. Nej, jag är jättesjuk. Ja, du är sjuk i huvudet. Jag är ledsen att säga det, men du är det. Du måste på riktigt ta tag i dig själv nu. Du kan inte varken vara med mig, någon annan eller Linnea. Du kan inte vara med någon. Du måste vara själv, du måste reda ut ditt liv. Du kan inte. Sen att vi absolut kan hitta på saker med Chloe tillsammans, absolut. Men vi kan inte, det är ingen, alltså du ska inte vara med någon. Du måste vara själv. Ja, det är skönt, det ska bli skönt att vara själv. Ja, men du kommer inte reda ut ditt liv om du inte kan vara själv. Men det är ingen som litar på att du inte kommer kontakta med dig igen. Det är därför vi måste få bort henne. Varför tror vi att vi har legat på med drevet hela tiden? Hon har fått jävla mycket skit. För hon måste bort ifrån ditt liv. Hon måste släppa dig och sina jävla klor. Hon är blockad. Det är lugnt. Nej, du har inte blockat henne. Hon har blockat dig. Ja, okej. Okay. Ja, hon har blockat mig. Det är två olika saker. Avblockar hon dig så kan ju du börja skriva igen. Nej. Hon har blockat ditt nummer också, eller? Ja. Okej, okay, hon har blockat dig på Snap. Ja. Hon har blockat dig på Instagram och TikTok och sånt också, eller? Ja. Okej, okay, så du har den ingenstans. På TikTok, det kan man väl kolla, det har jag inte kollat. Det är nej, för där kan man ju fortfarande skriva, vet du. Det finns en chattfunktion där med. Ja. Liten! Mamma, jag kommer svara ja. Pappa! Jag sa ja. Ja, pappa, kommer vi sätta pizza ikväll då, lilla? Ska du det? Ja, vi kan äta pizza. Ska du det? Hon ska också äta pizza. Ja, hon sa, ska du det? Ja, pappa kan äta pizza. Båda? Ja, båda kan äta pizza. Ja! Ja! Pappa, vi ska ha dem med. Nej, det ska. Nej, de ska inte komma. Pappa, ja! Barnen är ju ingenting fel på. De får jättegärna komma ner och leka. Men... Nej, de har legat på mig som ett jävla svin. Ja, ovanligt. Ja, men jag har inte svarat. Jag har pratat med Jonna. Vad har de sagt? Ska se. Så att jag orkar inte lägga på mig någon jävla drev. För att jag sa bara, låt dem bara vara. Jocke skrev, ställa någon bara rakt emot väggen. Jag bara, för att han... var ju 100% säker på att Linnea var där eller att Linnea skulle komma. Ja. För att ni har inte uppdaterat, varken hon eller du har uppdaterat. Dina snappoäng ökar inte. Och så vidare och så vidare. Ja. Fast jag brukar inte snapchatta speciellt. Och då skriver... Och... Nej, fast jag vet ju att du ändå svarar. Du har ju varken svarat, du har inte svarat på mig. Då sitter jag hemma på vårat gemensamma barn. Ja, fast jag svarar ju nästan aldrig när jag festar. Det där vet ju du. Jo, men jag sitter fortfarande hemma med våra gemensamma barn. Du har inte ens svarat när jag har ringt, Kristoffer. Och då har det varit, när jag har ringt så har det varit för att hon har varit ledsen för att hon saknar sin pappa. Och du svarar inte. Man bara, ja nej, pappa svarar tyvärr inte för pappa har något annat för sig. Alltså det, vad ska jag säga till henne? Det blir jättefel. Du måste lära dig att svara när det kommer till att jag är själv hemma med henne. Och då skrev jag bara, nej men jag vill inte ligga på honom. Och då skrev han, med skit i det. Säg bara att han får säga exakt hur allt ligger till nu. Så ska han få vara i fred sen. Ja. Säg bara att du vet att Linnea är där. Så han kan sluta med sitt skådespel. Testa och skriv. Vet nu att Linnea är där. Varför ljög du ännu en gång? Och då skrev jag. Men jag orkar inte med en massa bråk. Jag bara, jag kan ju ha mina spekulationer. Men. Ja. Men det är bättre att inte skriva till honom alls. Så jag bara då. Och då skrev han. Det klarar du inte. Det vet du med. Detta kommer bara fortsätta runt och runt och runt tills du sätter stopp för hjulet.
Och då skrev han såklart att Linnea är där. Hela resan är en stor lögn med allt. Ja. Och sen skrev han till mig 19 igår. Då skrev han, vi kommer behöva ta ett break nu. Och då skrev jag, jag fattar det. Om ni vill göra det liksom. Jag behöver ett break från hela mitt liv, så att det är lugnt, sa jag. Och då skrev han, för kan inte ha mera krilleproblem i vårt liv. Vi får lösa lägenheten på något sätt och betala de hyror som återstår. För vi måste återgå till vårt normala liv. Jag håller på att få en grov panikångest alltså. Och sen så ger han mig val, som att han ska bestämma över mig med. Ja. Du har två val. Antingen går du under med honom psykiskt, för det är där det slutar. Det är knappast bättre på något sätt, på någon front. Eller så försöker du rädda dig själv och bygga upp ditt liv. Du måste släppa taget om honom. Han är bortom räddning och varken vill eller ens uppskattar hjälp. Just nu han är en cancer som äter upp dig fullständigt. Och så länge han inte ens bryr sig om hur dåligt vi andra mår för det han gör och säger och ljuger och lovar saker, så kan ingen stå kvar och sluka, och alla slukas in i ett svart hål. Ja. Det svarade inte jag på. Okay. Så att jag svarar inte på honom när han skriver på så sätt, utan mer såhär, nej men jag vill inte ligga på honom. Väljer han att vara med Linnea så får han vara där, men han vet också vad han förlorar, han vet vad konsekvenserna är. Vad säger så Jonna då? Honom. Nej, Jonna sa väl inte så mycket mer än att typ så här, hon frågade ifall jag skulle med ut och typ så här, hon var så taggad på att jag skulle följa med ut. Och sen så ringde jag till henne igår efter ditt och mitt samtal och sa att nej men jag pallar inte, så att jag pratade med Kristoffer och jag vill inte gå ut för att jag var orkar inte. Och då sa hon bara ja, det är lugnt. Men vad kostar tåget då så jag kan kasta över pengar? $300 exakt. Ja bra, ja, vi hörs om ett tag då. Okej. Ha det bra, hoj. Sådär, nu har ni fått höra hela samtalet mellan Julia och Krippa i det format som Linnea skickade det till mig. Och jag hoppas ni tycker jag tolkade det rättvist i min video där jag sa vad som sades i det här samtalet. Nu kommer hela samtalet mellan Anahita och Linneas mamma efter att Linnea drog till Barcelona med Krippa. Och jag tror som sagt bara att delar av det här har varit uppe och inte hela samtalet i dess fulla kontext. Jag förstår det alltså. Jag vet inte vad jag ska, alltså jag vet inte vad jag ska säga alltså. Nej. Hade du någon aning om det här? Nej, jag letade efter henne igår kväll. Ja, nej men alltså jag tänkte efter att du sa att du fick tag på henne. Ja, hon sa det till mig. Sen har jag suttit hela natten och försökt övertala henne. Och vad sa hon då? Nej, de ska ju rensa hennes namn och han är så snäll och han ska inte slåss mer. Men står hon fast vid att han fortfarande har slagit henne? Som hon har liksom... Ja. Ja, okej. Okay. Det gör hon. Och det här gör hon ju inte frivilligt. Det är det jag hundrar på. Nej, jag vet inte, men jag kan säga så här mycket att... Hon har gått och sagt till honom att det är jag som har manipulerat henne till att anmäla och tvingat henne till att anmäla och att det är jag som har polisanmält honom och inte hon. Ja, fast det kan han inte tro på, för det står ju klart och tydligt. Ja. Det kan ingen annan göra. Nej, jag vet, men att hon säger de här sakerna och att hon nämner mitt namn, alltså jag kommer inte vara tyst om det. Nej, Anna, mitt stora problem är nu att jag vill ha hem henne till Sverige. Mm. Att hon är utomlands med honom är farligt för henne. Ja. Jag förstår. Men hon är vuxen, hon är vuxen människa till en viss gräns. Alltså, det är ingen som förtjänar att bli slagen. Och det vet du. Du vet vart jag står och vart jag har stått hela tiden. Men ja. Det här, alltså, jag kommer aldrig säga att hon...
alltså att någon förtjänar, förstår du? Men alltså hon, alltså det här är ju, det är hennes ansvar nu. Hon har haft så mycket stöd, vad du och Micke har gjort för henne också, och alltså så mycket som jag har ställt upp för henne och visat liksom mitt ansikte utåt och gått och fixat med fucking nycklar, stått och skrivit med Jocke, förstå, alltså det och att hon gör så här. Jag förstår det, Anna, men just nu så handlar, jag kan inte ta hänsyn till det, jag måste ta hänsyn till att få hem henne. Jag förstår, nej men där förstår jag. Hon har psykos eller någonting, det här är inte normalt. Min väninna som hon har pratat mycket med gick tillbaka 3 gånger. Hon rymde från sina föräldrar och stack till den här äckliga jäveln. Det tog henne 3 år att lämna honom. Och hon blev misshandlad varje dag. Hon säger att här, hon bara förväntade sig det. För hon sa det redan när hon sa att hon hade fått första smset. Fuck, hon kommer gå tillbaka. Får henne droppa videon. Hela natten satt jag uppe. Hela denna natten satt jag uppe. Hon är helt duperad. Honom. Ja, jag vet inte, men alltså... Det han har gjort mot henne nu, vet du, jag har så god lust att ringa och anmäla honom för kidnapping. Hade jag kommit någonstans med det så hade jag gjort det, för att det här är inte normalt. Jag har redan ringt till polisen och pratat med polisen i ärendet och sagt att så, tack vare att ni släppte honom så har han nu henne helt ensam för sig själv i ett annat land och jag kan ingenting göra. Tack så mycket. Det här är skolboksexempel. Alla misshandlade kvinnor går tillbaka till sin förövare. Ja, jag förstår det. Men, känner samma som du, Anna. Jag känner mig lurad och hon har lurat mig rakt om. Hon lurade mig senast igår. Jag kan inte ta hänsyn till de känslorna just nu, för det hon skiter i, därför att det han säger är det enda som är sant. Jag förstår, men jag känner, vet du vad, jag förstår hela den biten. Alltså jag förstår, jag är så innerligt ledsen. Jag önskar jag kunde krama dig nu. Alltså.